Hej, välkommen till Gastronomiska samtal nyfiken på. Nu är jag nyfiken på Per Pesula från Tornedalen som är här nere på Smaka på Stockholm. Per, vad håller du på med om dagarna? Nå, i grunden så är jag mjölkbonde där uppe och har en robotgård på 120 djur. Hälften mjölkkor, hälften ungdjur. Så det är väl det som jag håller på med i grunden. Sen har jag utvecklat det lite grann med lite specialväxter med typ ribs. Som jag sår och skördar och pressar och gör matolja av. Och sen har jag nu börjat med senap. Och det är alltså rypsen och Tornedalen, det är ett nytt giftermål om man säger så. Jajamensan, i Tornedalen har det inte funnits tidigare. Du är pionjär. Ja, lite grann inom den delen. Ja, vi har haft lite försök för 20 år sedan på lite senapsolja som någon... En annan föregångare försökte göra lite, men han slutade och så har det varit dött i 20 år och sen nu har jag provat det igen. Så en mjölkbonde i Tornedalen som börjar med rips och nu håller på med olja och senap. Mm. Ja, var ska den resan sluta någonstans? Ja, det vet jag inte. Början? Jo, jag hoppas det är bara början, för det här är en jättekul produkt för kunderna. Jag får mycket feedback och har mycket träffar mycket olika människor på grund av det här. Så jag tycker om det. Så att, det är jätteroligt för mig. För oss som är sörlänningar, alltså, någonstans norr om Dalälven så känner man ju så att det är knappt någon som bor där och det går knappt att odla för det är mest vind hela tiden. Ja, nej, de ifrågasätter hur vi kan odla i snön. Vi skrattar lite grann åt det, men ibland så får man fundera och folk tror att vi har snö där hela tiden. Men vi har ju Tornedalen speciellt har ju utvecklats väldigt hårt tycker jag nu sista åren inom typ gastronomin. Vi får stora grupper med flygresor som kommer och besöker olika specialiteter. Vi har renkött, vi har fisket, vi har löjrommen, vi har någon konstig olja då också. Och vi har siken och fisken och laxen, alltihop där i älven. Vi har Tornälven är ju den laxtätaste älven i hela Sverige just nu. Så vi har ett enormt fritidsfiske där också. Så att den där gastronomidelen har jag märkt att den växer enormt just i Tornedal. Och det, men jag har ju haft förmånen att vara uppe under sommaren och det är ju häpnadsväckande vilken trädgård det är. Ja. Var det växer. Jo, det är ju det att vi har ju den här, vi brukar ju säga vi som håller på med växtodlingar, vi har ju 13 månader. Resten av Sverige har ju bara 12. Så det finns många fördelar med Tornedal, men just det att vi har 13, det beror ju på att vi har soldygnet runt en månad. Mm. Och det är då vi tar igen södra Sveriges växtfart så att säga. Och genom att det växer dygnet runt så tar vi en månad direkt där mitt i sommar. Och det är därför ni hinner med. Det beror på det absolut. Ljuset dygnet runt. Skulle inte vi ha den här solljuset under natten så då skulle vi vara lämnade bak i vagn. Men nu är vi i förkant. Men i år har det haft det kallt. Jo, vi har haft väldigt kallt i år, men det var ju kallt här också, ja, så att det är inte så stor skillnad egentligen. Det var kallt i morse när jag åkte in, men det är lika kallt här. Så att riktigt visst, men det var vi haft problem med de sista 2 åren, det är ju vatten. Vi fick ju just i nordöstra Norrbotten, från det länet jag kommer mot Haparanda, så fick vi ju redan årets nederbörd, fick vi ju ner i augusti. Så att vi har haft väldigt blött, blötare än vi någonsin har haft, så att jag hoppas att det inte blir en systemändring i klimatet. För då har vi problem att det blir för blött. Mjölkproduktionen, är nu några mjölkgårdar kvar? Jo, vi har några kvar. Det som är tråkigt är att vi har ju... Sen jag blev bonde 92... 1992 blev jag bonde. Bara i min by så var vi 14 bönder i min lilla by. Och nu är vi 2 kvar. Och det är lite av utvecklingen i hela Norrbotten. Tråkigt nog. För att jag vill ju att vi verkligen skulle ha... mjölkbönder och det måste jag ändå hävda att försvinner vi som mjölkbönder då försvinner naturen också för alla att se på. Det växer igen. Det blir skog allting. Ja. Mm. Och det är ett av skälen till att jag började med rybsen också för att folk i byn frågade och bad mig komma och odla deras marker för att de växer igen. Och eftersom jag hade nog med marker till mina mjölkdjur så insåg jag att jag måste komma på med någon ny gröda då. Och då kom den här med rybsen. Först och främst odla energi. Men det utvecklade sig till att det gick så bra så att jag fick så mycket olja så att jag kunde inte bara använda som energi utan det växte till att göra mat och olja. Men det innebär att det finns förutsättningar för nya brukare i Tornedalen? Absolut, vi ska ha plats med hur många jordbruk som helst, hur många morotsodlare som helst.
Men bönder har vi haft i alla tider. Men just få in de här lite nya matolja, en ny grej. Men få in kanske mera grönsaker på friodling och så vidare. Det finns en jättepotential genom att vi har minussolen. Och ni har så fantastiska jordar för grönsaksodling också. Ja, de har ju tydligen vetenskapligt bevisat att bland jordgubbarna som odlas där uppe har en sötare smak på grund, och de tror att det beror på solljuset dygnet runt. De blir sötare än vanliga, så att säga, jordgubbar odlade på andra ställen. Så det är något speciellt här. Men då säger vi så här nu till alla som tittar på det här programmet, att åk till Tornedalen under sommaren, jag åkte dit på vintern också. Det är fantastiskt vilken årstid som helst. Men upplev sommaren. Absolut. Den är fantastisk. Absolut. Och kom och upplev Tornedalen och hela Norrland. Vi har mycket att visa upp. Det finns fantastiskt mycket mat. Det finns olika grönsaksodlare. Allt. Det finns så mycket där uppe som jag själv också har upptäckt genom att jag håller på med det här och har bildat ett nytt nätverk på sidan om korna. Så har jag upptäckt en hel del nya saker som jag inte har vetat om. Ni har ju fantastiska råvaror med fantastiska smaker som är en tillgång för hela landet. Mm. Så vi låter oss upptäcka det. Vi kommer gärna upp och gör en upptäcktsfärd tillsammans med dig, Per. Jajamän, så ni är hjärtligt välkomna. Tack för det här samtalet. Ja, tack.